Det är sommar i Sverige. En dagsutflykt till Hällnäs station. Den bevarade stationen vårdar Hällnäsgruppen ömt. Hemlagat fika på perrongen. Muffins med rabarber. Mums. Inne på stationen finns utställningar om Hällnäs historia. Lugnet avbryts av ett norrgående ståltåg till Luleå. Från stationen finns det gamla tomma sanatoriet. Tack för att du har lyssnat på mig.